Hej upp! Det här är inspelat i MRS studio i Vällingby. En lördag natt mot söndag morgon. Klockan är väl ungefär... Vad kan det vara? Ja, ska se, kolla på datorn. 02.14. Och Jens är här och kör live fram till 4. Så här ser det ut i ståstudio. Med den här kameran. Det ska vara superduper upplösning på den. Vi får se. Det ser ut när man tittar på det sen. Här är en mängd datorer som står. Och CD-skivor. Hårddiskar. Oj, oj, oj. Går ut hit. Ska se hur det ser ut när Jens kör. DJ Jens live. Men ändå inte medan stöden bara lite mitt ifrån det tomma inte. Kött och blod och av jord är vi komna. Det kommer en dag då vi alla kommer. Och Jens kör bara vinylplattor. Ja Jens, vad är det för dag idag? Julafton 2006. Första gången för Big. Kaka från Gagari. Vin här också, men kommer inte dricka i alla fall. Julafton 2006, sol andra grann. Lördag natt mot söndag. Sitter här som vanligt i studion. Big! Tackar för det.